eccola, è fantastico. Klarar alla det här så är det ju alldeles underbart. En kullerbytta, det är några volter. Ja, det är underhållning. Och den som var bäst på det där var det 4 volter i luften. Från Abdulaziz Koulibaly. Jag tror det är nummer 12. Så att det som PK-häcken kliver upp på podiet där borta. All right, to Dream Academy kommer närmare oss. För att hylla publiken och få tillbaka lite kärlek också. Och det är värt entrépengen såklart. För att titta till båda de här lagen. Besvikna häckenspelare. Dennis Andersson. Den där då till Sonko. Springa till andra sidan för att ta emot den där pokalen också som PK-häcken nu med Sigge Jansson lyfter upp lite mot publiken. Jag tror att imorgon kan man vara lite stolt över en fin finalmatch och en turnering. Arrangören alltså PK-häcken Gotia Cup. Ja, ni kommer få se såklart när vinnaren kliver upp också. Och här om en stund så är det dags för IFK Göteborg. Det är flickor 18 mot norska Avaldsnes. Det blir någonting också att titta lite extra på här på Gamla Ullevi om en stund. Men nu är de på väg upp. Right to Dream Academy från Ghana. De har varit i den här turneringen, den här kuppen i många, många år. Och spritt den fina fotbollen också. Och stått för väldigt mycket underhållning, inte minst i den här finalen också. Det var riktigt kul att se dem. Och det var nära att häcken kunde trycka dit det där 3-3. Då hade vi stått inför straffsparkar. Det har vi haft en gång tidigare idag när